Jäsiken vad det är kul att vara full. Glad i mössan, lite i hatten, bäng i roten, jag rent av plakat. Att vara ett fyllesvin, lukta gott av terpentin. Dricka billigt vin, öl på tapp, dricka i kapp. Hur geda mig vad det är glatt att vara en fylltratt en lördag natt. Att springa runt och prata strunt, att leva osunt, att slå så runt. Kan ni ta en liten kisspaus? Vilket parti hade raj, raj, raj. Att snacka braj, dricka betälj, sug och svärj, nu är det här. Men fy fan, se dyrt och hemskt obskyrt. Jag mår som en räv, en röv och en klöv. Bakfyllan skriker så jag tror jag blir döv. Det luktar klöv, vill bara försvinn. Alla celler har flytt, jag är som förbytt. Uttorkad, urlakad, utkavlad och färdigbakad. Min kropp, den mår som en skabbräv, en tom hund, en uppfiskad torsk. Jag vrider mig som en mask, mår som en slask, en slusk och en snusk. Jag skäms, och fy fan hur det känns. Ohoj vad jag mår, som ett otvättat sår, som en sjukling på båren, åldrig på hem, en amputerad lem. En råtta i kläm, ja men snälla någon ta mig hem. Har aldrig mått så förjävligt förut, ska aldrig, aldrig, aldrig någonsin mera ut. Tut, tutlig tut, tut, tut.